Verlobt. Så. Hurra. Oh, jag kan gå live då. Hur Ja. konstigt. Livet. Ah, för fan, kom igen nu. Och det var billigt, 99 kronor. Det var extra pris, det krävs 300 Åh annars. Ja. Det krävs 39 för också. Men jag ser fel ur det. har du. Hallå. Hallå. Hi. Discord off. Var du nervös? Var du nervös? Use this time to train a bit. We'll be deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ja, det gick bra då. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Det är nu dagen. War zone. Ja. Ja. Här ska vi gå. Inte en aning. Där. Typ. Hur snö ska jag veta då? Vad jävlar, det var så pass liten cirkel. Mm. Set a drop point for your team, soldier. Det är ju då. Förbereder mig på det. Ja, det är ju trios vi kör emot. Ja, det är det. Jävla ovanligt att man spelar när man spelar när andra spel. Ja. Fan är dålig även det. Jag blir alldeles vilsen nu.
Ja, jag har varit det ner där inte. Vart fan kom dessa ifrån? Ja, det var inne i huset där. Ja, ja. Jag hör hem i gulag, ja, så det är lugnt. Fan. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Need to get in the safe zone. Fan, jag hörde inte ett dugg om att han kom upp där. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Han står i mitten. Går han till din vänster? Eller din höger, din höger. Nu ser han ingen mer. Ja, fortfarande din höger. Mitt i banan. Ja, han gömsade. If they kill you, it's over. Get it done. You win here and you return to the battlefield. Jaha. Oj då. You got your ass kicked. Ja, vi provar en till då. Ja. Johnny är online. Han spelar Vanguard då. Spelar han Vanguard? Ja. Det står då där. Vi vill säga att han kommer över lite. Testar att vara med något game, skrev han. Ja, vi hinner väl spela Mark kanske. Men han kan inte join när du söker match, va? Nej, men nu kan han. Nu kan han dö. Nå, fan. Höpp du, du. Fan, men du kan ramla ut. Nej, det gjorde inte. Jag vill vänta på honom. Vänta, hämt. Där står vi joinar väl på nu.
Jag byter väl snus då. Så. Där ska vi dra igen eller? Nej, nu han kom in i Ålesund nu tror jag. Okej. Okay. Då står det at the main menu på honom istället för Vanguard. Ja. Det var bra. Fan, det börjar på att bli så tölig i alla vapna. Mm. Jag kör med fara då. Ja, jag tänkte att jag skulle göra det nu. Jag ser vad stan är nu. Jag har två han tog då. Nej, nästa av en går nu. Ja, jag kör igen då. Fan. Vad fan. Vad fan, Johnny. Om jag streamar det från PS4, blir det ingen sån där direkt då? Det vet jag inte. Jag har koll på YouTube där förut. Ja. Vissa säger att det beror på processorn hinner inte med. Ja. Men då skulle det ju ha varit från början då. Ja, tycker jag. Men inte är då. Det börjar ju på krångel att jag installerar dem. Kanske, jag vet inte. Holding for deployment. Take this time to ready up. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Vi sköt varandra. Du är tillbaka här. Ja. Gas is moving. Loadout drop headed your way. Ska vi dra här uppe? Ja, vi är väl... Vi får dö. Där var den i närheten igen förut, såg jag. Okej. Tältar det folk. Kommer en mot dig nu. En mot mig? Den är död. Ja, jag tror det var den du död. Ring en till här. Fan, jag har ingen mer skott. Det är Aron, ja. Han springer upp mot huset här och kollar.
Kommer den? En D. Har en heavy mag. Vi går in över. Ja. Bomben där nere i ryggen. Det är den här. Ja. Bortåt huset då. Han är inne i den bortåt bunkern. Tyckte jag såg han. Ja. Bortåt tält är han va? Ja. Det är färdigt ner. Två stycken uppe mig här vid tälta. Det är tälta. Ja, det är tälta. Ja, det är ingen idé då. Ja, jag dör framför dig. Nej, helvete vad du möjer. Vi har jävligt många till höger om oss. Ja. Kommer det en lastbil här? Det hoppar ut. Det är hus där nere. Fett bläst. Nu vi ser så. Ja, det är det.
Jag bjöd in Johnny nu. Ja. Hallå. Är du hallå. Dum eller? Vadå dum eller? Det där är ju bara en laddskärm för att göra reklam för Modern Warfare 2. Nej. Jo, det är det. Det går i... Nej, men det var inte det. Det är en helt annan skärm när jag går in på den andra. På Vanguard då? För det... Ja, jag måste ju gå in och att jag ska betala för det där. Ja, men du ska ju inte spela Modern Warfare 2. Nej, jag trycker på Warzone. Mm, och så kommer den laddskärmen upp. Det gör det för allihopa. Ja, men den kom upp och jag skulle gå in på spelet. Ja. Det gick inte att ansluta. Jag kom inte in på det i alla fall. Nej, inte på Modern Warfare. Jag fick stänga av. Nej, men jag trycker på Warzone. Jag kommer inte in på spelet. Men det du skickade bild eller på film till mig, det var ju för Modern Warfare 2 laddskärmen. Det är ju bara en reklam. Jag begriper inte av det här dreten. Det fungerar inte i alla fall. Först nu. Jag var tvungen att starta om Xbox och hela skiten. Och då kom inte Modern Warfare laddskärmen upp. Det gör han hela tiden. Jag begriper inte. Nej, egentligen att det var blond. Nej. Jag vet hur det är. Har du klippt den då, Jonny? Spel. Man har klippt med. Ja. Nej. Practice while you can. You'll be entering the field in a bit. Är du långhårig nu då? Ja, headbanger. Flippar jag inte. Nej, så fort växer inte. Jävlar vad vapen studsar då. Jag är inte van vid det här. Ska du spela PUBG då? Det är studsar där. Ja. Men PUBG är fan vad roligt då. Tom Clancy nu mer. Gammalt spel där. Men jag vet inte kul det då. Är det ens multiplayer på det? Vem höpp nu då? Nej. Ja, det var ju min grupp som höpp när jag markerade på kartan. spelar det någon roll vart man köper doser sen, Johan? Ja, då spelar det någon roll vart man köper doser. Min dosa när jag släpper högljudet uppåt. Va? När jag släpper höger joysticken så drar han iväg uppåt. Ja, du har fått stickdrift. Ja.
Du har fått stektrift. Ja. Där kan du ställa in på spela vad känsligt det ska vara. Men du behöver ju en ny post. Jag kan hjälpa dig med det ifall du... Jag har ju dos till det som kostar 2000. Det är bara spelar du mer så det kanske är dags att skaffa en sån dos. Du behöver ju inga dos med knapp i en unn ifall du inte vill, men det är ju fan så mycket lättare allting. Vart fan är lådjävel? Jo. Du kan väl provspela med den så får du se vad du tycker. Ja, jag kan testa. Jag vet inte om det är värt att köpa i dos för 2000 om jag... Nej, men jag tror att jag ska sälja en till det för en vecka. Vad sa du? Tror att jag ska sälja en till det för 2000 då? Nej, men det är inte värt att ha en sån dos när jag kommer att bryta sönder efter... 4 kan jag ha. Kom nu med... Nej, men det är nog bäst för dig att köpa i originaldos, tror jag. Ja, hur fan var det man sprang på det här spelet? Där. Det här. Jag har auto. Hur slidar man nu? På. Så var det. Cirkel tror jag du slider på. Jag kör ju med underspakar. Ja. Cirkel. Nej, B. D. B. Bertil. Ja, den till höger Xbox, på den höger fia. Ja, jag glömde bort det. Men har du en kryssbox längre du har? Hugo har ett. Va? Hugo har ju ett. Ja, ja. Men hade inte du köpt ett? Köpte inte du en ny? Nej, jag funderar på att köpa det. Jaha. Det är folk i närheten här. Ja. Ja men snälla, slut och lagg nu. Jag är klöven, jag vet inte om jag ska köpa Xbox eller om jag ska köpa PlayStation. Ja, vad fan i helvete, kuppjävel. Han är död. Är han död? Ja. Där dödade han lite grann. Ja. Börjar jag teamwipa eller? Det vet jag inte. Ja, jag är det jag brukar vara. Ja. Gularsson. Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Kilo. Var ska vi då? Vi väntar jämt här till Anders kommer på att fatta sina vapen. Got them. Your teammate is redeploying. Stand by. Kasta sten på mig, jävla. Jag tycker ju faran är jävligt bra nu. Ja då. Mm, det är han. Jag tycker han alltid har bra, men... Han är på, ja. Vi kommer utanför muren här. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Muren. Jag vet inte, jag kanske sprang ner över mot berget. Ja. Kommer lastbilen bakom oss? Mm, jag ser det. Nej, han står där borta.
are 24 enemies active. Var står det? Ja, han stod där bort nu alltså. Vad fan? Hur var man pingad nu? Öppet. Det är bort igenom. Stod han. Ja, han springer där nere. Ja, jag ser den. Jag ser den. Men vi lär att röra oss ändå, så vi skiter nog i den där. Ja. Ja. Väldigt vad du har busat på då, katten. Har du katt då? Två framför! Ja, jag ska få en katt. Jag fick med katt igår. Först då? I'm sorry. Fan, tog den andra vägen då? Nej, jag död väg två. Du är väg två, det är klart att du gjorde. Hoppa! Det är någon sniper uppe i här. Ja, jag hör det. Ja, han är vid bilen. Ja. Han var. Det är fler här. Till höger om oss. Sorry bro. Han står där. Det är fler, en, där, nu är fler. Att den alltid ska få ut på den. Den är fel. Nej! Fan, nu har han bara klackat. Nej, kom igen bakom mig. Som fan då. Nej, faran var väldigt bra nu, men jag känner att nu vill jag nog prova XM4. Jag kör XM4. Ja, den jag har alltid tyckt om den, men. Ja, jag gillar den. Krigsexa gillar jag ju mest av all. Jag vet inte varför. Ja, den är bra. Men du måste ha, vad heter det? Buff. Vad heter han då? Faran. Nej. Din. Va? Har du Magiran? Ja. Ja, jag ska prova den nu. Jag vet att jag buff i pipon som jag har på som känns jävligt bra i alla fall. Ja. Jag tycker, har du nerf PPS? Ja. Ska ja. Du ha byggnaden på honom eller? På Armageddon. Ja, vad har du då? Recall booster. Ja. 8315. Okej. Underbarrel handstop. Ja. Magasin 55 oh. Round. Hollow point. Nej, längtad. Nej. Jo. Real grip då, polymer. Taped. Hard scope. Nej, vital. Och före lådet. Sen emerito skeletal. Docka? Ja. Så då.
Vi testar, får vi se. Det var det, den där Armagera 83. Mm. Det har alltid varit min älsklingsbuss. Har inte du Diamond på SMG då? SMG, nej. Nej. Aha. Jag har en halv kvar. Tror jag. Jag tror jag har ett vapen och en halv kvar på AR. För att få Diamond. Ja. Men jag har zombieguld på STG'n. Ja. Zombieguld? Ja! Den var goder. Ja, det sven näsan här upp. Är det nära lands? Jajamän. Hahaha. That's good. Ja, i morgon så är vi nog av den här tiden. Ja, det lär du gör. Vad då? Jag märker. Jag ska vara i Örebro klockan 2 på natten. Jaha, vad är det då? Han har adopter. Use this time to train a bit. We'll be deploying soon. Den glömde jag, jag satt den sen. Så, nu hör jag igen. Var han har adopterat. Ja, jag har adopterat. Fruntimmer. Adopterat på. Det var bra för. Städjar. Jag har nåt. Nåt som dicker där. Ska jag ha någon disk då, men så klart. Det är för dyrt med ström nu. Undrar om de har gjort något XM4, ja. För han känns jävligt bra nu. TPS-on känns rätt så bra också. Men XM4, han ligger ju helt dryst till. Enough training. Now you fight a real enemy. Ja, jag vet inte. Jag tror vi tar det. Nej. Det är. Vi tar den där. Och Elise, du luktar fis. Ja. Ja, det är fullt i fart med ner här då. Ja, det är ju klart. Ja, så det. Fan, ingen jävla vapen här inne. Nej. I den kåken, men vad fan? Där är det folk. Gick förbi till. Nämen, en sörelåda. En av dem kläckt. Han satt på rampen, i helvete. Johnny huntar. Det var ju kul. Jag tror det bara är en in i det huset. Ja, jag såg bara en som gick in.
En med röd hatt. Ja. Har du tejen eller? Nej, jag kläckte den bara. Jävlar vad jag bara ner med nästan. Leon var lite försiktig. Jag bara spring på loadout där så får du. Mm. Kommer en i luft här. Ja. Oj. Fan vad det är för jävla skratt. Jag är bakom honom. Nej. Men vad fan, det står på berget två stycken och... Och så står det en bakom oss. Bra. Jag tror att det blir ett spel. Kuken! Ja, vi ses någon annan då, grabbar. Hur var att jag ska ta fler år och byta vapen? Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Hallå, ska du ge dem inte? Ja, men vad fan, jag kommer väl till Gulag. Jag kommer inte klara det. Ja, jag är Gulag. You're up next. Ready up. Vad fan, starta han den jäveln. Jag klarar det! Woho! Ska jag dra rätt på loadouten eller? Ja, jag drar rätt på loadout. Det här är en som död mig på loadouten. Jaha. Ja. Kommer jag tillbaka? Annars är jag inte... Får ni ta min vapen och inte ta min. Nej. Det var ett helt lag på loadout. Ja. Det stod och camp loadout. Ja, vad fan. Varför har ni mitt tech? Ja, men det kan gå bra ändå, den här där Armageddon. Ja, ja. Men det hjälper ju inte någon. Vad säger du, Leon? Luktar pizza. Ja. Jaha. Jag får att du har lagt dem där, kanske. Ta bort dina riskakor där därifrån. Ja. Säg till Leon att han luktar skit och ska gå och lägga sig. Du luktar skit för att gå och lägga dig. Va? Jag sa regnade hörapparater imorgon. Kan ni ta några stycken? Det verkar du behöva. El. Ja. Jag tror det var en Celsius, ja. Nej, det räcker jag inte om det. Jaha, har du en sån i laget? Nej.
Vad fan har du bytt overall, Kalle? Ja. Jag fick en plats med pupparna i andra. Nej. Varva ner nu. Lo. Det är så för att ta till. Till och med. Check your gear and weapons. We go soon. Ja, men varva ner nu. Det räcker. Glömde jag det om. Ja. Det är den strömdröm. Tack för det då. Ja, Karl var en jävla död om. Fan, krigsexa ligger ju jämt drypstill där. Ja, krigsexa har jag gjort som fan. Men faran är fan är bättre ändå den. Den har vi nog grymt ut i alla fall. Jag vet inte vad det är, den har jag nog inte uppdaterat. Men jag tror du uppdaterar faran. Gjorde du inte det? Nej, jag vet inte. Vad fan har du gjort det här? Vi får göra som Håkan, vet du, och köpa skronus allihopa. Ja. Varför har Håkan blivit viktig för att använda skronus här? Jag vet inte. Kommer du ihåg vad det börjar? Ja, han är väl jävlig bara. Jag tror inte han skulle aldrig använda. Nej, jag tror inte jag heller. Bara roligt att anklaga dem. Va? Ah. Det är bara roligt att anklaga dem. Ja. Jag tror vi fick besök. Ja, det var någon som slog upp dörren. You're losing ground. Move it. Jag har inte fått på ett picadolver-jävel, ja. Det här folk i mitt hus. Är det där? Jag drog på det där, typ. Jag vill gärna dö. Varför då? Vad kul. Det är där jag är bäst. Det är där jag är bäst på. Man ska göra det man är bäst på, vet du. Ja. Ja. Då kan du slänga dig i väggen, för jag är bättre än dig på att dö.
Jag tror jag inte. En bil, lastbil är nere hit då. Ja. Jag vill lite högre upp, ja, för jag vill inte vara här nu. Men varför laggar det för? Spring! Måste heta er kulor då. En helikopter också. Ja, lite för lugnt känns det som att det är. Ja. Det är två stycken helikopter här. Kommer en här taget. Han är kläckt. Han är downa. Ja, det är hon. Ja. Den var god den. Dessa. Vad då? Den där som jag alltid träffar på att alla nu har. En Z heter det. Aha. Ja, du kör med den. Mm. Men jag hade ju den i en låda med den och den andra. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Måste springa. Jag måste. Det är för bakom oss. Ja, jag måste få mer AR-skott, ja. Det enda ett hade han som dog här. Ligger där. Nej, hej. Jag sköter på tia här då. Det är svårt när den byter skal, Kalle. Skal? Ja, då byter ju skal. Ja. Men blir... Lite lurad. Nej, den blir lurad när den som har bytt skal dyker upp. Ja, vi ska ha det så här så. Fick det vara någon här då? Ja, där har hon 29 meter mot dig. Det var det. Jag tror det var inte där. Det är en här vid mig också. Ja, jag tror det gick en. Där är det en. Ja,
Han är död. Snyggt jobbat. PG. Kom med bil. Det är mer folk från er. Där inne är en. Ja, nu är vi väldigt utspridd. Då samlas vi åtta stycken. Ja, jag försöker hitta det, ja. Röken kommer nu. Det är en där bort. Ja, men den, jag tror vi ska dra ner mot sjön till, va? Ja, jag vill röra innan det kommer folk. Ja. Det är folk här på mig. Jag har inte så fan inget skött. Man bara skjuter han inte för. Tre stycken är det där. Ah. Oj, jag är downad. Ja, kom hit. Nej, kom hit, för det är inne i det vita huset där. Ja, där är det. Ja, jag såg den. Vad fan, bössan sköt inte. Han kommer nu. Kommer. Nej. Nej, jag tog att reloada mitt i kuken. Annars hade fan med hatten där, Johnny. Ja. Ja, ja. Vad blir det? Nej, han har två skott i bussen efter han... Krigsexa är fan bäst alltså. Ja, krigsexa är jävligt bra. Hon har alltid varit bra och... Ja. Vad var det för vapen du trodde att jag hade uppdaterat, sa du, Johan? Fara. På förut. Fara. Vad sa du? Faran? Vad fan är det för jävla vapen då? Det är ett bra vapen där. Är det ett assault? Ja, far etta eller? Fara 83. Ja, den har jag på level 16. Jag har för mig att du hade... liksom levelat. Jag började uppdatera, men jag tyckte det var en riktigt skitdåligt vapen. Ja, i början är han det, men annars är han jävligt bra faktiskt. Armageddon var bra då. Armageddon. Hur favoriserar man en loadout, Johan? Du går in på loadout, trycker på Y. Det är så var det. Egentligen ska varför jag fattar inte varför jag inte har den överst för. Hej, Tiger. Nej, jag är klar. Ja, jag är klar. Jaha. Ja, jag är van att det startar automatiskt, ja. Jag går pisse. Fan, visar det inte metran nu heller? Är det ingen ljud på streamen? Det vet jag inte. Det borde ha varit, för det var förut när du startade av han. Jag förstår stående metern då. Vet jag inte. Kastigt. Han funkar förut. Ja, skitsamma. Så länge det fungerar så är det väl. Töm deska. Ska vi försöka få ihop ett gäng och prova det här Among Us någon dag eller? Ja. Är du med på det, Jonge? Vadå? Among Us. Vad fan är det? Vi är ett gäng som är på ett rymdtrip och vi ska göra massa uppdrag.
Och så är det en åt av som är mörder. Ja, det är roligt att med mörd. Jaha, men vad? Så om vi säger att du är mörder. Är det podd eller? Nej, nej. Det är ett helt annat spel. Nej. Det är gratis så? Ja, jag tror det. Så om vi säger att Johnny är mörder och han mördar mig. Då är jag mutad och så får ni diskutera om vem det kan vara som har mördat mig. Och så ska ni rösta ut den ni tror det är. Okej. Ja, ja. Vad fan har du bytt skin igen? Ja. Okej nu. Okej. Check weapons and gear. You got time before deployment. God, you see that? There's that. Huh? Nej, de har släckt den här lampan nu. Som lyser snett så han eller står snett så han lyser in i sovrummet. Jag brukade gå ut och sparka på den. Du som har sparken kroker och en jefen. Jävlar vad glad jag är att jag har 60 rounds alltså. Training's over. Time to see what you've learned. Jag dog inte i träningen. Nej, det var inte jag. Det var en gångs skull. Jag hade kunnat dö väldigt. Tre eller fyra. Väldigt ovanligt. Vart ska vi nu då? Dit, vi provar det. Ja. Jag pingar ingenting för att hoppa min gubbe. När jag pingar på Fortnite då blir pingen helt... Jag felhöll den på andra sidan karta. Jag droppar folk här nu, jo. Ja, det räckte med att jag droppar folk idag med oss. Men det var inte med den här jävla stöga då. Någon av er som hoppar igenom ett fönster jämt nu? Nej. Ja. Men hur fan... Hur tog du upp det då? Jaha, vad steg i det? Det. Alltså något vapen där? Ja, en SMG. Ja, det är bättre än pistol i alla fall. Gas is inbound. Nej, vi är folk i stöga rätt framför dig, Anders. Ja.
Det är sniper på det där då. Vart då? Norden. I något hus där. Han tog min jävla födder den jäveln. Ja, jag har kläckt den. Nej, mig downade han. Ligg kvar där. Kom tillbaka, kom tillbaka, kom tillbaka. I've got you. Oj, ställde jag mig för? Du bara, hit ut. Nu ska jag komma härifrån då. Hoppa! Wohohoho! Vilket jävla hus tog han i den där då? Ja, ja, det var länge bort. Ja, men han sköt efter mig hela vägen. Ja, då sprang han väl efter det där, så är det väl fler. Nej, det var fler, man. Men vinner du efter mig igen? Jag har bara 60 AR-skott, ja. Det är samma här, det. Springer dit över, ja. Då var det där, vet du. Nej, folk är ovanför dig. Det var där som snipern var på dig. Folk jämt och hör och så. Fighting's over. Gas is moving in. Fan, ser du folk? Ja, det sköt i stöga här. Det var plupp på kartan. Ingen där på heartbeat i alla fall. Ner römmes. Kom på fyrling. Ja. Fan, jag har bara 68 skutt då. Contact! Folk är i närheten av mig. Kungakron med mig. Ja, jag sa vad det var där förut. Han är downa. Det är fler saker. Det är sjuk i sån fan. Hade han några skutt då? Vad tar han skutt då? Ta av din nästa person. En till där ner, en till ner. Han är död. Nej, jag har varit ner såklart. En till om ni, en till om ni, en till om ni.
Jag har inga skott. Han kommer emot dig nu. Rakt över. Han hoppar över Anders nu. Jag har aldrig krigat. Han flög i fallskärm. Spring upp till Anders och ta Anders. De har lämnat honom. Så är det rakt ner här för er. Drevera, har du skott John nu? Fan, du missade. Ja, det är skitsamma. Det driter jag in. Huset rakt framför er, det grön har ni ju folk i. Den är... ja. Det är rakt framför. Han har en UAV och... Nej, en killstrike. Nej, det är en UAV. Nu byter vapen du. Nej! Det är folk i varenda jävla hus här. Ja. Jag lyckades så död i alla fall. Ja, jag såg det. Ah, kutt, jag får en ny då. Ja, ah, fy fan, byter vapen, drar igång en UAV och inga skutt på det. Bra det. Ja, ah, visst, jag var det. Jag ska bara kasta ångra i sängen nu. Ja. Jag går bort. Gå tillbaka till menyn då, Anders. Hämtar vatten, ja. Gör det. Ja, ni kan dra igång direkt. Jaha. Jag kör en match till LO, fick precis låna telefon så hon fick sitta och spela. Ja, ja, Anders var och hämt vatten för att du skulle lägga igång han. Jaha. Ska du bara köra en till er? Nej. Nej. Men en till när jag lägger ungra. Ja, ja. Olycklig hon ser ut. Olycklig hon ser ut. Alltså, Va? Vad säger du åt Johan? Ja, det är Mikaela. Jaha. Vad säger hon då? Bitchen. Hon säger inte så mycket, den här bitchen. Jag tycker det är lättare att sitta och spela vid en setup än vad det är vid tvn. Ja, det är det. Ja. Du ska bara ha en lite bättre skärm. Ja, bättre. Det kommer jag nog införskaffa så småningom. Jag har ju lite overkill eftersom att jag har två stycken 144 Hz som sidoskärmer. Jo. Ja. Vad behöver jag gå upp i för hertz då? 144 räcker efter att du har konsol. Ja, okej.
Use this time to train a bit. We'll be deploying soon. En Acer Nitro, är det bra? Vänt med att köpa skärm, Johnny. För att om jag byter ut skärm till 360 Hz så kommer inte jag använda min 27 tummer som en sidoskärm, utan då kommer jag ju med av med den. Ja. Jag vill byta spelskärm. Men vi kan väl titta på det här. Ja, det beror ju på vad snabbt du får ha en ny skärm där. Ja, jag vet inte vad det. Anders, vad säger han utan han? Nej, jag tror inte han sitter på datorn där. Jo, jag säger som fan, jag har tecken på. Ja, det är bra det. Ja. Ja, det blir bra det. Jävlar! Leon börjar spela musik här, eller? Fan vad det är för kallt. Ja, hur gör det? Ja. Sänker du lite? Höjer ner. Basen sitter ju för fan i skrivbordet. Sänk, annars stäng, rycker ur basen för det. Jag miss huset. Man tar på dig en sköld för fan. Hoppa! Folk över oss. Åh, oh, en personal. Vad fan var det för någonting då? Va? Det jag fick en personal. Du, ja, du får din loadout genom den. Ja, jag fick ju det. Det var jättebra det. Fan vad han spelar. Jävlar vad det... De för i basen. Ja, folk över mig, folk över mig. Det här är inget spel, det här är bara Jonas. Leon, stäng av det skiten nu. Där då. Då fick du basen. Jo, du lyssnar inte på vad jag säger, så då blir det så. Det kan bli läskläpp. Det var folk här uppe. Men någonstans. Sluta högt då! Ja, han jag har skett. Sköt... Han står jag där uppe nu. Bort på väster för en. Ja, samma här nu. Det är en helt han har sniper. Han är downa. Schysst. Den jäveln. Var han loadouten ner över? Fan vad långt undan ni var då.
här är ju gjort för att bli mördad. Murder by death. Jag har inte fått den, jag har downen. Det är den bakom oss. Gick ni in i huset när ni kom upp på trappan eller vart du gjorde det? Jaha. Nej, kom på honom. Jag märkte. Fan i helvetes rövhör. Men vad fan gör jag då? Ska jag vara ensam här nu då? Ja. Vi är gulagen nu. Ja. Ja, då får ni det är det man ska vara. Nej, men vad kukhuvve! Hur fan visste han att jag kom där? Jaha, han hör mig hur det är. Det fuskar. Nej. Det fuskar som fan. Nu börjar det. BP-50, vad är det för jävla vapen då? Fight your way out and you return to the front line. Lose and you're finished. Your teammate lost the fight. Ja, men snälla. It's time, soldier. Break 'em. Jaha du, det kan du. Shit, fast. Ja, jävla hore. Är du på min strynduk, Kalle? Ja. Han flög i bete.
practice is over. The real fight begins now. Hva er det ensom? Nei, du er ikke ensom. Ja, du står ikke med. Der, nu. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Hvor skal vi da? Den blåa prekken. Den blåa prekken, ja, nu. Kom den nå. Inte ett jävla vapen har jag hört med en. Men helvete vad du springer snabbt på. Laggy. Låda. Stoner 63. Jag döger då. Springer mot lådan. Ja, får ju dörren på mig. Ja, du är mil ifrån öster. Ja. Måste säga till så vi kan hålla ihop. Jag sa ju att jag springer på lådan. Det hörde inte jag. Skjuter bara. Ja. Fan! Det var det är två där bak. Men vad fan! Det är bara studsa. Det är två stycken där bak. Tre är det. Det är tre. Där kommer en bakom oss nu. Ja, vad fan! En törlittan är inte någon skulder. Men vad fan? Det var ju så nära. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Inte i reprisen eller han. Your teammate is redeploying. Stand by.
Har du dropp på loadouten? Ja. Det var någon högt. Det är långt mig. Fan, och jag hinner inte den där bajset. Nej, du får ta senare. Senare. Dra på den sköld till Johan. Så är havna en buy station i närheten. Ja, det är en det. Fan tog den här vägen då? Det var fler stycken det. Jodå. Ja, det blir väl en tur. Ja, för fan. Upp på bordet lyser hjulet dukarna. Satsen sprutar ifrån alla kukarna. Du måste mjuta. Du måste mjuta alla svärord. Ja.
Alltså? Ja. Vi streamer. Vad har jag sagt för svärord då? Kukarna. Det är väl inget svärord? Nej. Det är ett könsord. Ja. Ska du muta svärord från mig, då kommer du bara låta pip, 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 pip. Det är bara första 2:10 eller när det kollar. Mm. Ja, annars har nog inte någon av min streamer gått igenom. Nej. Inte mina heller. Ja, snicker säger jag. Det är gött det. Ja. Snicker. 16 november blir roligt. Ja, då blir det kul. Warzone 2. Ja. 28 oktober blir kul då. Ja. Då ska jag lägga upp en serie på typ 4 avsnitt där jag spelar igenom kampanjen. Jaha. Mm. Ja. Ja. Oh. Tänkte jag spelar allting i en inspelning och sen så delar jag upp en typ i 4:orna och lägger upp. Ja. Nej, jag hoppar fram. Nej, men vad fan blir det nu då? 132 i ping, det är väl inte jag var med på. Nej, det ska vi inte ha nu. Ja, men det kommer vara den som får kontakt. Anders är shadowbanna. Han har fusk för mycket. You are now the part leader. Fan blir jag. Ja, det kommer. Jag får kasta nu ut. Jag tryckte på fel knapp. Jag kastade ut mig själv. Bra. Visst fan, jag måste ju ta medicin och... Ja, då för medicin. Visste man inte det? Nej. Ja, då med det så, nu är det för snoppen eller? Ja. Har de du var köpt... så liten tyckte de, så det är tillväxtmedel bara. Har du köpt den där krämen för att röra den eller? Vilken kräm då? Damn för det där böldrar du har. Jaha, nej. Jag tycker det är så pinsamt så jag tänkte att jag skulle skicka iväg dig. Ja. Ja. Hon kanske nej, tycker om när den här som skraper. Hon tycker om när den här som skraper i hans skavel. Jaha. Fingern sitter fast i 2 dagar. Check your gear and weapons. We go soon. Snablen. Enemy dropping into the AO. Gå vidare. Nej, jag har fått någon här slemlösande och
som stärker mitt immunförsvar. Ja, jag trodde jag har fått tillbaka ADHD. Det har jag. Ja, skjut på mig, jävel. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Vad ska vi ha nu då? Det kunde jag ta i den du märkt då, Kalle. Jag märkte den, jag märkt, som menar du. Blå. Och jag som märkte aha. Liten. Aha. Ska bara se om det fungerar när man tar upp igen. Nu är Anders full igen. Ja, det är ett långt emellan. Där landar ett lag i lag med oss i alla fall som jag såg. Ja. Vad är Rage Serum? Någonting. Tar du den så får du starka kulor, springer snabbare. Den är sånt där. Inte ett jävla vapen. Kommer en här. Waypoint marked. Ah. Han är död. Nej, vet jag vad jag gör med döden. Och jävlar, vad häftigt det blev. Och spel. När man tog den där. Jag springer mot loadout, ja. Ja, men det är nog en massa folk där. Du har någon vid dig, ja, då, Anders. Get to the safe zone. Fan tog han vägen då? Ah, för fan, jag kan inte upp över ett jävla bambustaket. Han är nere vid vattnet, den här jäveln. En downa. Måste hitta skulder. Kommer man in i det jävla huset då? Ja, jag vet inte. Där. Du kan köpa skulder i Buy Station för 1500. Ja.
Vad är portable redeploy balloon? Fast utan kan vi flyga iväg. Ja. Den är jättebra. Men jag måste... Kan jag få era penningar? Ja. Ja, vart? Nej, fel. Oj. Oj. Vad fan? Jag behöver 300. Jag måste gå ner och köpa skottlåd. Eller är bättre med en UAV kanske? Ja. Fick du något annars? Ja. Jag har köpt fel, förlåt mig mina perker. Jag köpte skalldåd. Här. Jag tror han är då. Han är där nere. Ja, du. Se ifall han har något skott då. Vi väntar lite på källor då. Ja, jag kommer. Ja, jag tänkte att det skulle bli ingen förväg, för jag kan vara försökskanin. Ja, han är här nu. Det är folk bort vid det blå huset. Jag får en tusenlapp av dig, Johnny. Men... Drone RTV. Vad är det för något? Någon jävla UAV för supply boxes. Och det var ju en UAV här. Det är folk där uppe. Vid macken. Ska vi komma hit? Han är ensam. Där är en. Ja. Kan jag få murda han? Bakom mig så har vi tre stycken. Ja, jag ser det. Förbannade drev! Here. Åh, jag dödade en! Måste vi stäcka honom nu? Ja, jag såg det. Åh fan, vart det ingen gul av för mig? Aha. Okej. Vad säger du då, Tiger? Ja, Johan. Tänk på att jag kan vara folk över subpen och det är mycket bra tillhöll. Marking aid station.
Hör du mig, Johnny? Ja, jag är strax bakom. En här. Han är nere. Nej! Vad fan? Nej! Fan, det är så många som använder Ghost i det här. Ja. Ja, jag använder Ghost. Ja. Vi kör en sista, eller? Har du robotarmor nu, Kalle? Mm. Robothuvud. Robothår. Robot. Nej, det är en sån här negerhår, är det? Mm-hmm. Rastafläter heter det kanske till och med. Mm. Rasta. Rastafari. Ja. Vad? Jag känner, jag vill inte göra så mycket mer COD, men jag vill spela fortfarande. Fast typ någon så här chill-spel. Ska du spela med Johnny? Ja, det ska jag nog. Ska vi försöka få ihop ett par till typ Fortnite Propant? Ja, Propant. Fan. Du var med på det annars. Ja, nej, jag tycker inte det är kul, jag. Vanlig Fortnite då. Ja visst. Alldeles för ansträngande egentligen. Oh! Kuxugura. Is over. The real fight begins now.
vilken kul cirkel då. Vad liten han var nu då, ringen. Undrar om vi ska prova med i. Ja, jag kan med. Vi åker dit. Ska vi landa på den byggnaden då? Ja, eller i. Ja, i. Du skjuter hål på taket. Oj. Ja, oh, jag sprang rätt på en, ja. Fy fan! Har vi en under oss? Ja. Det är 2D, 2D, 2, en är kläckt. Ah! Win here and you return to the battlefield. Lose and your fight is over. Fight your way out of this or capture the objective. Kan jag ha ett folk gömme? Ja, det gör jag. Team can pay for your release, ja, if they can afford it. Vill du ha dropp och loadout där? Det gör det väl inte? Ingen som vet. Ja, det är en miljon folk där kring. Snyggt, Johnny. En till, en till. Nej, inte slut på skott nu. Då är det en downad där. Ja, jag vet. Ja, skiter han, skiter han, skiter han. Han kommer dö. Ja. Men, kuk. Ah, där kommer han krypa ut. Vänt. Vänt, nu! Går du ut! Nu går du ut! Snyggt, Johnny! Gött! Du hörde att han satt spruta in där, eller hur? Ja. Ja, då ska man springa ut. Snyggt! Jag var lycklig. Snyggt som fan! Kommer inte ni tillbaka, eller? Jag kommer inte tillbaka. Mig är du tvungen att köpa tillbaka. Ja, men vad fan. Anders är tillbaka. Spring emot loadout. Lugn ner dig nu. Jag vet att ditt puls är typ i 210 nu, men. Ja. Kom nu. Du tog ett helt lag där. Snyggt som fan. Där har du din loadout. Varför fick jag inte ha biten för? Den får du inte, den låda. Nähä. Ta det där. Ja, ja. Skitsamma. Gå emot Anders nu. Så samlar ni penningar. Och så köper ni ut mig. Ja, kom nu med det. Det var snyggt spelat, Johnny. Ja, jag är så jävla nervös. Så. Det är det. Snyggt. Oj, jag är lite stolt. En till. Bakom, upp i krantornet. Jag såg. Skit. Ni skulle nästan skita den och springa in i huset istället.
Det är loadouten det. Försök att samla penningar i det här huset. Ja, ta en loadout nu. Någon som sniper mot Johnny. Han hoppar ner. Han hoppar ner den kåken nu. Nej. Gud, att det inte går att pinga då. Ni har penningar till att köpa ut mig ifall ni samlar ihop. Johnny ja, behöver 200 till. Gå till buy station. Den buy station. Ja. Har vi för det här räcker? Ja, bara Johnny får 200 kronor till dig. Nej, det var fel. Vad fan gjorde man då? Ja, men här då? Nere. Ja, så. Nej. Jag glömmer alltid bort det då. Sen måste ni springa direkt därifrån efter ni har köpt ut mig. Ja, spring emot loadout, för jag landar på den. En land på det här röda taket. In safe zone. Squad present and correct. Tog fel loadout. Du behöver ha lite... hur gör man där då? Drop. Stack. Nej, där. Sånt behöver jag inte. Alla behöver jag. Kanske jo. Vi har en på det röda taket alltså. Ja, på det röda taket där. Jag tog fel loadout, men det är skitsamma. Kom igen nu. Kuken, han sprang in där. Ja. Jag tryckte på fel knapp, ja. Han är, var kläckt. Kläckt igen. Oh. Ja, det kom en till. Åh, oh, det står en. På övervågen, tror jag. Ja. Vart fan står han? Längst upp i trappor, då. Han måste ju komma ut nu. Nej. Jag kommer folk uppifrån. Att det är vägen någonstans. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Slös inte på skatt. Den är kläckt. Nej, men jag träffade honom ja. Faktiskt. Nej, ja, ja. Han där är tvungen att springa ut alldeles snart. Mm. Den här frunten, den som hade kärringen dräkten. Sprang ut då. De springer fram och tillbaka. Det kommer gå längre ut att sia. Han är korrekt. Sikten eller? Nej, han är bara korrekt. We should make for the safe zone. Vart fan tog han vägen då? Där. Make for target location. Oj, sniper. Får fan. Va?
kommer du ta mig Johan innan gasen kommer. Det står en sniper uppe på tornet och akta där Anders. Ja. Det droppar en här och följder här är det också. En kläck där borta. Kom in till oss Johnny, kom in till oss. Ja, jag försöker. Nej! Han tog mig. Det står en sniper på taket där. Till vänster om där jag dog. Så den där byggnaden... Jag har ingen ut. Heartbeat jag eller? Nej, han står... Jo, det har du. Nej, jag har inte. Ja, jag har. Han står där uppe Anders. På den kår bakom dig nu. Den byggnaden som jag märkte ut. Står han där uppe på taket. Höger, höger. Ja, det är kvar snart. Ja, det här blir svårt där Johan. ...37 meter! Nord! Ja, jag har ingen hardbit alltså. Nej, men du har väl nord? Kontakt, kontakt! Nu är det bara 7 kvar. 31 meter, 255. Bakåt typ. Han står nog inne i den här. Ja, han är där inne. 13 meter. Han är på taket. Nej, han är bakom den nu. Ringer på backen. Vi har, jag tror vi har den här på berget och... Landar bakom den nu. Nej. Döda han. Snyggt. Va? Nej, han sköt med raket. Han kommer, han är downa, han är... Snyggt. Snyggt. Åh, oh, han sköt mig jävligt snyggt. Ja, det är 3 stycken där på det. En till, en till! Nej! Synd. Olika lag då. Ja. Ja, det var sista kodmatchen för mig där. Ja. Fan, 3 kills ändå. Ska vi köra en Fortnite eller? Ja. Det var det som var. Det var han jag dam med den här blommor där. Ska du ha med Anders på Fortnite eller? Nej. Nej, jag kan inte koncentrera mig där längre nu. Nej, jag går in på Fortnite han. Johnny. Vi hörs väl i morgon säkert. Japp. Hej. Hej.